Ngayon po ay manguha tayo ng cherries. Ayan, tingnan nyo naman, ng pula-pula. Matamis po yan. Tapos, ano siya? Ma-juicy po, masarap. Marami pong bunga ngayon, mga fruits, mga prutas ngayon dahil sa maaraw siya. Maaga po yung summer dito. Kaya marami pong bunga yung mga prutas. Ayan, continuous tayo sa pangunguha. Lite sur i hästen. Ja, jag håller med. Det är bara att resignera och hålla med. Yes. Då blir det lugnt. Det var ju tämligen enkelt att ta ut bröstbenet. Ja, Det var visst. ingenting. Nej. Att skjuta någon skarv ute där. Ja, jo men det är väl bra det. Den duger. Det duger det. Ja. Och en där i sen. Okay, let me see. Let me see. Wow. Det var noga med andra år. Jag köpte någon jord ibland. Ja, det är många veckor sedan de var många. Ja, då var det ju fast. Ja, jag vet. Ja, men det var varmt. Ja, man fastnade. Det var och det fina. Ja, man tröttnade. Man gjorde bara gå i alla fall och frysa in och plocka fram lite. Sen är det ju faktiskt godast man tar av solen.